prova en gång och så trycker du ut ryggen mot min tumme här. Sådär, det är ju strålande. Perfekt. Då kan du slappna av en liten stund. Du ser ingen avslappnad ut. Det var ingen skön massage. Det var inte så jag hade lite brott. Vad säger du? Nej, men jag ska bara slänga snusen. Andas du? Nej, det har du slutat med att säga. Erik, andas du? Nej. Nej, jag förstod det. Andas du? Sprutar inte mig. Behöver du sitta ner? Nej, inte än. Inte än? De har väl sett dig innan du ser den. Ja. Kom tillbaka på rygg också, så tänker du nu på att den är smal britsen. Du ska inte trilla av den nu. Du behöver inte gå hem med en fraktur på ett ben eller något annat. Känns som att vi tar dem i rumpan lite försiktigt här. Så, och så kan du känna så. Då återgår vi till korsfästelsen. Kommer bli lite varmt i tårna. Sockerdryckskänsla. Tugga ner. Lite konstigt i andningen. Lägger man på lite övertryck så att de i vanliga fall så skriker de ju väldigt mycket och så pressas vattnet ut när man går genom förlossningskanalen. Nu får vi göra det på stor del, kan man säga. Och sen så blir de ju ringmärkt. Kommer att kolla nummer där ute på barnet och så får du komma in så att du får se på samma nummer. Och sen när de är nöjda och klara där ute, då brukar de komma in och hälsa på mamman. Yes, men då är jag bara med förut så du vet ungefär tågordningen. Fast har du ju sovit. Ja, det blir det nytt. Är det bra för dig? Ja. Kom och andas. Jag vet inte, det står där. Ett eller två barn, eller tre eller fyra. Vad säger du? Ett eller två eller tre, fyra barn. Hur många vi har, ja, eller hur många vi väntar? Hur många vi väntar. Ett barn. Ja.
okej att jag börjar? Ja. Jag ska testa. Ja, precis. Nu testar jag väl göra det. Ja. Och så ska vi se till att tänka bekant. En liten kompress där. Vi kommer snart, okej. Okay. Mycket här månader. Tack, tack. Sover du? Ja, det gör jag. Jag är helt svettig, känner jag. Jag var bara där på sidan om. Jag brukar lägga två. Känns lite mindre djup. Ja, jo, man syr ihop allting och plockar bort det som inte ska fotbollsspelare. Ja, en till laget. En pojk. Ja. Det var som vi trodde. Ja.
Mm. Det är för sött. Hej. Mm. Hallå där. Det lyser du. Mm. Vad är ni förenade sig? Ja, då har vi klarat av det här snittet och bebisen är ute och det blev en pojke som vi trodde. Han verkar vara nöjd. Ja. Och de har precis sytt ihop Linda igen och håller på att flytta över henne på en annan säng och sen ska vi få åka upp på BB. Skönt att slippa Neo den här gången. Faktiskt. Jättemycket. Hallå. Kommer att en stor familj. Ja. Precis, från att vara själv där inne så kommer det hem till jättemånga. Ja, man där. Och här kommer Linda vakande. Ja, är du redo? Då går vi ut i slussen så ska vi klä av oss lite. Jajamän, så tar du med den där vagnen ska vi klä av. Jag tror det. Så, då var vi tillbaks på BB. Det gick ju ganska snabbt för oss idag. Klockan är 11 och vi har hunnit komma upp på rummet och landa lite grann. Och vår nya bebis här har börjat amma. Lite försiktigt. Se hur det går. Han verkar ju köta den tekniken. Ja, det är bra det. Hur mår mamma då? Trött. Trött. Ja. Jag sover 2 dygn. Funkar det? Ja, det gör det säkert. Som en liten så brukar du aldrig ha några problem att få sova. Om ni bara ammar varannan gång också. Ja. Så funkar det. Just det, ja. Vi ska se om vi kan tura sånt på det. Ja. Du planerar att sova alltså. Ja, vi ska bara se om vi hinner fika lite grann först kanske. Det är det. Ja, vi har ju fått in vårt fina förlossningsfika, heter det så. Vi har inte hunnit äta någonting idag. Nej, jag har inte fått. Eller jag har ätit banan, men... Jag fick inte, och ni glömde det här smörgåsar. Ja, ja, precis. Vi hade ju gjort ordning i smörgåsar och allting. Som... Det är så fint här på bordet. Precis. De låg hemma dem, ja. Men å andra sidan har man inte känt efter sig någon på att man hänger heller. Ja, jag har inte stått där nere i operationen och ätit i alla fall. Nej. Nej, det var lite annat att fokusera på då. Mm. Men nu blir vi väl kvar här ett par dygn och så hoppas vi att vi får åka hem ganska snabbt sen. Mm. Hade varit skönt. Ja. Ska vänta att barnmorskan kommer sen. Så kan väga och mäta. Ja, precis. Det är inte vägt och mätt än, men det hinns ju det. Ja. Ja. Så här. Men det känns ju skönt att det är över med snittet. Det är klart. Liksom själva operationen och allting över. Och det gick bra. Det gick bra. Lintas. Och då kom ut en kille som vi trodde. Ja, precis. Det var ju som vi hade trott hela tiden. Mm. Så är det. Ja, han har ju skrikit sen han föddes. Föddes 09:17 och sen har han skriken till mig. Och provat att snutta på allting som finns. Men de var ju som tvungen att sy ihop mamma först innan de kunde börja mamma. Ja.
väl se om det kommer. Man sitter fast här ett år eller så. Ja. Så lär det ju. Den bästa maten. Verkar i alla fall nöjd när han får snitt. Ja. Det blir bra det. Nej, nu ska vi ta fika tror jag. Ja. Mer hungriga nu. Inlämsamma. Ja.